There's a piece of me that you want. Hej allihopa, jag heter Peter Dolving. Välkommen till Peace of Mind. Vi ska fortsätta prata om cannabis på svenska för vi har fått så fantastiskt bra respons på det. Idag så ska vi prata lite mer om de materiella, kanske politiska och ekonomiska omständigheterna omkring det hela. För det första så finns det idag en stor mängd småbönder som går på knäna som det är. Allt ifrån små skogsbönder till mjölkbönder som är tvungna att slita ganska hårt för att få ändarna att gå ihop rent ekonomiskt. Om man ser till vad hampa innebär i form av återväxt och liksom den ekonomiska grunden för hampa som handelsprodukt, så är hampa en genial produkt därför att den ger så många olika, vad ska vi kalla det för, användningsområden och produktvägar som man kan lösa och söka med den här produkten. Så det här är någonting som skulle påverka små entreprenörer, småbönder, småindustri, allting ifrån enskilda elektriker till VVS-tekniker skulle beröras av en legalisering. Därför att det här är en industri som faktiskt omsätter mycket pengar. Men dit kommer vi längre fram i avsnittet. Det man kan se och säga väldigt klart, det är att reglerad kvalitet och säkerhetscertifieringar kring odlingar av medicinsk cannabis i Sverige, det är en fullkomligt genomförbar verklighet, och det skulle vara bra för Sverige och för de människor som behöver den medicinska cannabisen på många, många sätt. Det skulle erbjuda att skapa arbetsomständigheter, det skulle erbjuda en lyft av ekonomin. Det påverkar så pass många människor och så pass många sektorer, allt ifrån labbpersonal till VVS-folk till botaniker. Så det här är någonting som är ytterligare en av orsakerna varför det är viktigt att ta upp den här frågan och prata om det. Säkerhetspolitiskt så finns det en väldigt stark poäng med att ha en inhemsk produktion av en medicin. När man är helt förpassad till exempel att skaffa sin medicin ifrån ett annat land, då kan du förvisso veta att du har särskilda ska man kalla det för certifieringar och kvalitets ska man kalla det för garantier, men du vet i slutändan inte egentligen var produkten kommer ifrån, därför att du har inte varit där den här medicinen har producerats. I dagens minst sagt lite svårare liksom ekonomiska och politiska klimat i världen, blir väldigt omtumlande, så vore det faktiskt ur ett säkerhetspolitiskt perspektiv både rimligt och sunt att ha en inhemsk produktion av medicinsk cannabis och av hampa i stort och allmänt. Sen kommer vi då till skogsindustrin. Skogsindustrin är ju den industri som egentligen har på ett plan mest att förlora av en legalisering och normalisering av hampa och cannabis in i samhället som handelsvara igen. Men här handlar det väldigt mycket om att alla industrier måste med jämna mellanrum omställa. Det sker förändringar, det kommer fram nya rön, det kommer fram nya fakta. Och som nuläget är idag så vet vi att hampa är en ur ett ekologiskt perspektiv och ur ett större globalt perspektiv, så är det en produkt som skulle faktiskt kunna hjälpa skogsindustrin och det globala samfundet med att öka skogsåterväxten och dessutom få ett mer effektivt, kallar för nedbrytande just ekologiskt och organiskt av koldioxider. Det här är någonting som är en möjlighet till vinst för skogsbolagen och en möjlighet för att utöka sina branscher, därför att här finns ytterligare en mängd användningsområden som man inte traditionellt har tittat på, därför att det har varit enklare med den traditionella skogs- och massaindustrin. Om man är beredd att göra omställningen, då kommer man tjäna otroligt mycket pengar, men man kommer också tjäna en grundläggande generell samhällsvinst i att människor kommer bli gladare, och det kommer faktiskt öka omsättningen för vanligt folk också, inte bara de stora företagen. Till skillnad ifrån vad många som är rädda för medicinsk cannabis eller cannabis och hampa i Sverige, till skillnad från vad de är rädda och tror, så kan man se väldigt klart i de länder och stater där man har legaliserat att man får en bättre och säkrare, tryggare arbetsmiljö för både poliser och för vårdpersonal och för generell förvaltningspersonal ute i samhället. Och det här är en väldigt enkel psykologisk orsak. Människor känner sig inte jagade. Människor är inte längre i en kontrahentposition till de som faktiskt är där för att hjälpa oss, och vi är där för att samarbeta med polis och vårdpersonal.
Och i de här lägena så kan man se väldigt tydligt att många av de motsättningar som finns grundade i den här misstänksamheten som har blivit ett resultat av den här fruktansvärt långa, skarpa propagandasatsningen som har försiggått i över 60 år, den försvinner. Det har man glasklart sett både i Portugal och man kan se det i stater som Israel, man kan se det i Italien och man kan se det väldigt tydligt i de amerikanska staterna. Oregon, Washington, Colorado och Kalifornien som har haft det lagligt längst. Så det här är en väldigt stark och tydlig sidovind skulle man kunna kalla det för. Vi står, som jag har påpekat många gånger, inför en ganska stora omställning för många industrier globalt. Ta ett gott exempel kan man peka på Volvos val nu att äntligen bestämma sig för att ställa om till faktiskt elbilsproduktion. De gör en lite långsam väg in i det här, men de har ändå fattat det här beslutet. Och det här är extremt viktigt för att de överhuvudtaget ska kunna överleva som bransch. Det här är så att det är som jag sagt tidigare, det kommer nya rön, vi lär oss nya saker, det kommer nya fakta. Det gör att vi tillsammans i samhället måste omdefiniera och omformulera oss hur vi förhåller oss så vi kan gå vidare med de nya fakta och inte stanna kvar i ett förflutet där man håller fast vid saker som förstör och gör människor onödigt olyckliga och skapar onödiga konflikter och kostar onödigt mycket pengar. Så det är därför det här är så viktigt som det är. Jag tänkte berätta lite kort om lite enkla siffror runt omkring var vi står idag utanför Sverige omkring cannabis. I bara Colorado i USA, som är en av de stater som har haft en legalisering längst, där har man kunnat se bara 2015 en omsättning på nästan 24 miljarder kronor. Det här är mycket pengar. I rena skatteintäkter så tittar man i staterna Oregon, Washington, Colorado och Kalifornien och Nevada idag på kostnader eller summor som ligger omkring 1 till 2,4 miljarder dollar per stat. Det här är pengar som återinvesteras till infrastruktur, skolor och utbildning i frågan. Man får nog krasst säga att det ser ut som att det går ganska bra. Högst skatteintäkt det har man i Washington där man har en 37-procentig pålägg på vad heter det, medicinsk cannabis och cannabis, rekreationscannabis. Det är som sagt, det leder till mycket pengar. I Sverige så skulle relation mellan omsättning och intäkter och rena vinster skulle vara högre i Sverige eftersom vi har högre skattesatser. I Sverige så är det ju alltid viktigt det här med arbete. Det verkar så i alla fall. Alla pratar om arbete hela tiden vad gäller politiker och förvaltningsmänniskor. Så då kan man ju titta lite grann på vad gäller då? Hur ser det ut på arbetsfronten? Skapar medicinsk cannabis och rekreationscannabis legaliserad? Skapar det några arbeten? Ja, det gör verkligen. Man kan se idag att det har skapat under de sista 5 åren så har det skapat cirka 230 000 arbeten i Nordamerika bara. När så många som 4 människor per dag dör av självmord i Sverige så är det viktigt att vi börjar rannsaka oss själva och fråga vad vi egentligen kan göra för att mildra det lidandet som ligger till grund för det här. Det är viktigt att vi tillsammans tittar på oss själva och känner efter. Är det rimligt att vi fortsätter med ett förhållningssätt där vi jagar människor, där vi alienerar människor, där vi hittar på en mängd olika förutsatser och kallar människor för olika saker som är rent fiktiva? Vad är vår motivation till det? Får det oss att känna oss starkare? Får det oss att känna oss bättre? För vi vet att faktum är att det gör inte att människor knarkar mindre och det gör inte att människor blir lyckligare. Det gör inte heller att vi får ett fredligare samhälle och det gör inte att tilliten och förtroendet och gemenskapen mellan poliser och vårdpersonal och vanliga människor ute i samhället, ja, den blir inte bättre. Tillsammans så måste vi titta på det här. Vi måste prata på det här. Vi måste ta fram fakta som existerar. För att, varför? Ja, vi är svenskar. Det är det vi gör. Vi är bra på just de här sakerna. Sans och förnuft. Det är det vi är bäst på. Så låt oss göra det. Tack för den här veckan. Tryck på like och dela. Skriv gärna kommentarer så vi kan svara er. Och vad heter det ifall ni har saker som ni känner att vi ska prata om och berätta om. Så låt oss veta det så letar vi fram den informationen. Alla kebabas i det kändirak. 'Cause you want